klassrumskort av MES English flashcards. Jag som läser heter Lina Bårdskär Barba. Ett klassrum, en penna, en bläckpenna, ett papper, en bok, en linjal, en sax. En sax, en skrivbok, ett suddgummi eller ett suddi, en pennvässare, ett bord, en tavla, en dator. En dator, en stol, ett klassrum, en penna, en bläckpenna, ett papper, en bok, en linjal, en sax. En skrivbok, ett suddi, en pennvässare, ett bord, ett skrivbord, en tavla, en dator, en stol. Jag har ett klassrum. Vem har en penna? Jag har en penna. Vem har en bläckpenna? Jag har en bläckpenna. Vem har ett papper? Jag har ett papper. Vem har en bok? Jag har en bok. Vem har en linjal? Jag har en linjal. Vem har en sax? Jag har en sax. Vem har en skrivbok? Jag har en skrivbok. Vem har ett suddi? Jag har ett suddgummi. Suddi. Vem har en pennvässare? Jag har en pennvässare. Vem har ett skrivbord? Jag har ett bord. Jag har ett skrivbord. Jag har ett skrivbord. Vem har en tavla? Jag har en tavla. Vem har en dator? Jag har en dator. Vem har en stol? Jag har en stol. Vem har ett klassrum? Nu spelar vi.